De här djuren har 6 ben. De rör sig både långsamt och snabbt. Och finns i skogen, i sjön, på stranden, i luften och huset. Överallt. Ibland kanske man inte ser dem. Många tycker djuren är lite obehagliga. En del har delade ögon. Och vissa biter ihjäl sitt byte så att de dör. Förskräckligt, tänker du kanske. Men sakta upp lite. Våra kryp är inte så stora och inte farliga. Fast en del äter spillning, djurbajs. Vet du nu vem de är? De här krypen hör till leddjuren och insekterna. Alltså skalbaggarna. Vissa skalbaggar är växtätare. Andra rovdjur och en del är allätare. De har en bakkropp, mellankropp och huvud. Och 3 benpar. Alltså 6 ben.